Hej, Lisa, grundare på DIAPURE. Berätta mer, vad gör ni? Vi har utvecklat ett filtermaterial för att rena fosfor från avloppsvatten. Och, eh, det, här fos det här materialet det är inte ett filter som man tänker sig kanske en, en duk utan det är ett filtermaterial ah. som man låter vattnet rinna igenom. Och det här filtermaterialet det är Högteknologiskt. I sin, det har tagit många år att utveckla. Men när man använder det så är det väldigt enkelt och robust. att använda. Så Man kan ha det ute i en mark eller man kan ha det på ett avancerat reningsverk. Ja, spännande! kan inte du Berätta om användningsområden. Jo, det här materialet är högteknologiskt och väldigt reaktivt. Och det har utvecklats under många år för att det här ska fungera. Men när det nu är, väl är fungerat, så är det här en väldigt robust och enkel lösning. Det betyder att man kan lägga det i ett, i ett dräneringsrör ute i lantbruket eller du kan lägga det i en högteknologisk industrirening. Mm. Det beror på vilket filter du vill använda. helt enkelt. Och då, Fånga det här fosfor. Man låter vattnet passera igenom och så fastnar fosfor i på de här reaktiva ytorna som finns. Just det. Men Just I dagsläget, då, har ni fått igång samarbete med kunder? Vi har flera applikationer som vi har jobbat tillsammans med kunder. Vi har Eh, vi jobbar med universitet i Danmark för att eh, testa och utveckla filterlösningar i lantbruket. Mm. Och I i eh, Simrishamn samarbetar vi med Österlen VA, och eh, Marin Centrum och Nordic Water mm. med att fånga fosfor i slutändan av en ordinär, alltså vanlig vanlig avloppsreningsverk. Mm. Och där kan man då fånga fosfor och också återvinna den. Alltså, mm. Vi kan använda den igen och få den som näring. Och den fosforn den fångar man då direkt i filtret. Mm. och Sen har man en backspolning på filtret. Och, eh, efter att ha fångat det och torkat det, så blir det en produkt som mm. ser ut så här mm. som man kan använda som gödning. Superbra. Ja. Eh, och nästa steg för er, vart står ni nu? Vad behöver ni nu? Ni har produktion nu i Sverige? Eller? Vi har produktion i Sverige. Vi kan tillverka och vi har sålt till en våtsmark i år. Mm. Och, eh, vi kommer att skala upp direkt, för att eh, det behövs mycket filtermaterial för att få en applikation till att fungera. Och, eh, vi behöver samarbete med, i branschen med filter, filterleverantörer mm. för att utveckla en produkt av det här med fosforeningen. Just det. Tekniken funkar, men vi behöver ha en produkt som vi kan använda och mm. sälja. Så det är ditt call to action, då, ja. filter. någonting mer du vill runda av vårt samtal med? Ja, alltså Investerare är också någonting som vi letar mm. efter. Pengar och skala upp med mm. är också det. Men jag vill säga det, att det här är ett av de största miljöproblemen vi har. därför mm. att Fosfor är en ändlig resurs. Hamnar yeah. det hamnade fel, så hamnar det i Östersjön, och mm. där förstör det miljön. Mm. Jättespännande. Då hoppas vi att några var intresserade som hade filter som ni yeah. kunde få samarbeta med, men också investerare. Yes. Stort lycka till, Lisa! Tack Tack för att du kom. Tack så mycket.